open up the champagne. Pop. It's my house. Come on, turn it up. Okej. Jag har sovit 2 timmar i natt. Ni får ursäkta om jag ser helt så jag ser typ ringarna under ögonen. Men jag kollar på displayen. Nej, fy fan. Ja. Okej. Men det som passar bra med denna videon, det är att det är en mysvideo, så vi ska bara prata om massa myskläder, eller jag ska visa lite myskläder. En chill haul helt enkelt. Så vi kör igång. Den här videon är alltså i samarbete med Mad Lady, och vi tänkte att ha temat lite så här chill. Så ska lite, jag har valt lite chillkläder som jag gillar och verkligen trivs i. Och eftersom det är söndag och vi börjar skolan imorgon och lite sådär, och påsklovet är slut för de flesta, tror jag, i alla fall för mig, så tänkte jag att det kan vara lite mysigt med den här videon. Så ta på er några myskläder, kolla vad jag har att visa. Kanske ni hittar någonting som ni tycker om. Allting kommer vara länkat ner i beskrivningen. Men nu ska jag inte prata mer, för nu ska jag visa vad jag har klickat hem från madlady.se. Vi kan börja med det jag har på mig. Ni ser den här, militärfärgad och militärmönster. Jag tycker den är så fin. Det här är väldigt, jag har sett mycket på Instagram att många bloggare och sånt tar på sig sån här, och jag tycker det är så snyggt. Och när jag såg att Madlady hade en sån, så det var liksom det första jag klickade i. Och det är inte bara en tröja utan även byxor. Alltså, kolla vad mys! Jätteskönt material. Inte så här, alltså jag har tvättat den en gång och jag tycker inte liksom materialet har ändrat sig eller någonting. Och det gillar jag. Det är inte så här överdrivet varmt, men det är, alltså det är ju värme. Men det är inte så här, den är inte jättetjock och så, vilket jag också gillar. Och sen är även en i rosa. Exakt samma material, bara en annan färg. Och sen så tänkte jag så här, men Vilma, du kan inte ha inga fler såna här mys-outfits nu. Men så ser jag en grå, och jag bara, jag måste ha det. Så jag klickar hem det med. Och det blev en grå också, så att jag har 3 färger. Så det är bra. Det var liksom de 3 stycken, vad ska man säga, typ mysoutfitsen. Men jag har fler kläder. Som också, alltså grejen är att jag tycker att det är materialet som gör mycket att det här är så här, ett mysigt plagg. Men det är såna här linnen, alltså de är ju fina också. Det kan man ha på någon fest eller så också. Det är ett grönt och ett svart. Och de är väldigt så här, de är lite maglinnen typ. Det som gör att det är väldigt mysigt är att det är materialet som är mysigt. Och jag tycker det är fint, alltså den här kan man ju matcha till om jag har de här brallorna och den här. Men det enda är när man har ett linne som är liksom, ni ser att det går typ in lite så här. Då är det så synd, för då kan man inte riktigt ha BH under, eftersom att då syns typ, eller det beror på vilken BH man har, men då syns BH'n så här jättekonstigt. Och det tycker inte jag alls är fint. Så det är lite synd med de linnena. Men annars är de jättefina. Så som sagt, ett svart och ett grönt. Det här var myskläderna. Jag klickar hem från Mad Lady. Och jag vet inte hur man kan vara så här galen i myskläder. Det är sjukt. Det var, alltså jag vet inte vad mina föräldrar gjorde med mig när jag var liten. Men jag älskar myskläder. Sen har jag även klickat hem lite smink. Som jag tänkte jag kunde visa också. Första produkten är Bahama Mama The Balm Bronzer. Alltså det här är sjukt vad jag älskar detta bronzer, alltså. Shit, det finns inget bättre. Det är, alltså mitt förra tog slut. Alltså det tog slut helt, ja. Jag använde det minsta lilla som var kvar, för att jag inte ville att den skulle ta slut. Då blev jag så glad när det fanns på Mad Lady. Så jag bara, ett helt nytt. Så det här är lycka för mig. Lycka, lycka, lycka. Sen vill jag prova Milanis läppstift, för jag har inte gjort det innan. Och jag hittar min favoritfärg direkt. Alltså jag fattar inte att jag kunde välja så rätt. För jag bara, men det här ser fin ut. Kanske, ja, men det är lite sådana läppstift jag brukar ha. Den är så otroligt fin. Jag har använt den här varje dag sedan jag fick hem den. För att det är verkligen exakt den läppfärgen jag vill ha på mina läppar. Sen vill jag prova lite mer. Alltså jag har inte jättemånga Real Techniques borstar. Eftersom jag använder mesta dels, alltså de från min egna kollektion, obviously. Men jag ville prova några, och det var det här lilla kittet. Man fick med 4 stycken. En pointed foundation brush, en buffing brush, en detailer brush och en contour brush. Nu har inte jag använt dem riktigt till de grejerna det står här kanske. Faktiskt jätteroligt, för att de andra Real Techniques jag har tycker inte jag är jättebra. Jag vet inte, det är bara att jag inte har fastnat för dem. Men det här är helt klart de bästa som jag har
provat från Real Techniques. Jag är jättenöjd. Och de har ju rätt mycket från Real Techniques på Mad Lady. Så att jag tog hem två stycken så här dubbelkit. Jag fick två stycken Beauty Blender. Eller Real Techniques. Vad kallar man de här? Man kallar dem inte Beauty Blender, va? För det är ju ett märke. Eller jag är helt ute och cyklar. I alla fall såna här små skummisar. Små skummisar, det är säkert så de heter. Eller hur? Men såna har jag faktiskt haft innan. Och de tycker jag är jättebra. Jag ville bara fräscha upp dem lite för att min andra var så äcklig. Så att det var jättekul när jag har två nya. Ja, här var den andra. Där var de. Jag satt på den ena. OMG! Jag glömde en produkt. Jag glömde det bästa utav allt. Hur kunde jag glömma detta? Jag provade från att jag hörde Therese säga att hon har också den här Anastasia Deep Brow Pomade eller vad den nu heter. Och jag har också den, men jag tyckte den var så där. Jag tyckte den var lite för stark och jag vet inte, den bara jobbig att jobba med. Så hon hade provat en sån produkt fast från Milani och hade tyckt den var mycket bättre än Anastasia, vad jag fattade det som. Så jag blev assugen på att testa den. Och Mad Lady har den här, så jag bara klickar hem den. Och nu har jag tagit en färg egentligen som jag inte brukar ha. Den är väldigt ljus, eller medium brown. Alltså jag brukar typ ha den, men den är lite ljus. Men den är så perfekt att lägga en grund med. För då kan man verkligen lägga exakt hur man vill forma sina ögonbryn. Och sen ta en annan skugga och bara fylla i. Jag tycker den är jättebra. Och är så glad att jag hörde på Therese att hon tyckte den var bra. Så att, ja, den beställde jag med. Och den finns i flera olika färger. Liksom inte bara, jag beställde medium brown 03. Men den finns i flera olika nyanser. Ja, så det var allting jag beställde. Men det är inte slut där, utan jag har en rabattkod till er. Ni kommer alltså få 15% rabatt på Mad Lady med koden Vilma April. Ända till den 10/4. Så ni har några dagar på er. Jag länkar allting i beskrivningen. Och undrar ni någonting så får ni gärna kommentera, så ska jag hjälpa er. Hoppas ni tyckte om den här videon. Som sagt, ursäkta, jag har sovit 2 timmar i natt och jag är lite så trött och ja. Men nu borde jag egentligen gå och få lite sömn. Hoppas ni har en bra söndag. Lycka till i skolan imorgon om ni börjar skolan imorgon. Men ja, tyckte ni om den här videon så får ni gärna ge den en tumme upp. Så syns vi i nästa video. Ha det gött, hej. I hope she's waiting for me. Everywhere she go, they playing my songs. That's why.